och varmt välkomna till en ny spännande video. Idag så kör vi del 2 av att vi renoverar sovrummet. Vi har faktiskt kommit en ganska lång bit på vägen som ni inte har sett än. För vi har först och främst så har vi fått undan de här garderoberna. De här tre delarna av garderoberna har vi liksom fått undan. Och jag kan säga som så att det var kaos i det här rummet. Alltså alla mina kläder låg utspridda över hela golvet. Vi hade alla de här garderoberna i mitten av rummet. För att jag behövde ju komma åt väggarna så att jag kunde måla. Och de här garderoberna är ju inte små. De är jättetjocka och jättehöga. Så ja, det var verkligen, det var kaos. Men nu börjar det bli... Det börjar bli lite bättre, höll jag på att säga. Men jag vet faktiskt inte. Det är fortfarande ganska så kaosigt här hemma. Jag ska visa er alldeles strax hur det ser ut. Alltså det är ju inte bara det här rummet. Utan det är ju även vårt nuvarande sovrum. Är ju total kaos liksom. Men ja, jag har faktiskt målat klart. Så jag har ju dragit loss den här tejpen. Och i den förra videon så nämnde jag ju att man ska förmåla först med en ljusfärg. Och jag förmålade med vitt för att vi hade ju vita väggar från början. Så jag tänker det blir bra. Och efter man gjort det och den färgen har torkat, då målar man med den färgen man ska ha. Och jag målade ju då med grönt. Och sen så drog jag bort den här tejpen och jag kan säga att det blev jättebra. Det funkar verkligen, det blev riktigt så här spikrakt och snyggt. Ja, så länge man tejpar rakt så att säga. Och ja, jag är jättenöjd, det blev riktigt fint blev det. Jag visar er lite hur det ser ut här hemma för att som sagt det är totalt kaos. Och vi kan börja in i vardagsrummet tror jag. Spana in på det här stöket. Det är kaos här inne i vardagsrummet. Och här har vi våran huvudgavel slängd på golvet. Och det älskar våra katter kan jag tillägga för att de sover här på huvudgaveln nu. Och sen här har vi ju då det gamla sovrummet. Så här ser det ut. Vi har flyttat sängen här som ni ser för att den stod ju där förut. Men vi har ju flyttat den för att vi har tagit in garderoberna här som ni ser. De här tre delarna som stod inne i ja, det nya sovrummet då antar jag. Så ja, de står här inne och jag har ställt in lite produkter eller ganska mycket produkter har jag ställt in där. Så ja, den enda röra liksom. Men nu är tanken att vi ska ställa in sängen. För att jag orkar inte ha det så här längre. Det är liksom, det är för kaosigt. Och jag måste få ordning kontoret typ känner jag. Alltså det räcker med, jag ska inte göra någonting crazy. Utan jag ska bara liksom ställa dit bordet här. Så att det inte är så här kaos allting här hemma. För jag klarar inte mer. Men ja, här är det faktiskt en dörr. Så vi kan gå ut här. Så, och sen så kommer vi ju då till rummet här. Som ni ser, det är en massa saker här som vi ska plocka undan också. Men jag har faktiskt rensat i ordning den här garderoben som vi ju ska behålla. Men gud, för övrigt, så här ser det ju ut. Alltså, jag har ju inte ens visat er. Jag har ju målat klart allting. Så den här väggen som ni ser är grön. Jättefint blev det. Och jag målade då tre lager.
fall det är någon som undrar. Och jag har också målat klart den här väggen. Den var ju vit från början, men jag har bättrat på färgen bara för att den var lite, ja, den var lite fläckig så innan tyckte jag. Så jag har målat både där och här liksom, den här väggen här. Men det syns ju inte för att garderoben står där. Men ja, målningen är egentligen klar hörni. Och ja, jag tänker att vi ska ställa in sängen här nu så att vi kan få lite mer ordning här inne. För övrigt, jag måste inte visa er alla mina kläder. För att jag har ägnat 2,5 timmar åt att organisera alla mina kläder. Och jag har rensat ut jättemycket kläder kan jag säga. Jag har fyllt upp en hel IKEA-påse med massa kläder. Men jag kollar vad snyggt och organiserat allting är här nu. Skönt att i alla fall ha den här delen av livet i ordning. Men ja, vi tar och ställer dit den här sängen så länge. Det tror jag blir bra. Men gud, jag glömde ju säga att jag har färgat håret också. Ser ni? Det är mycket ljusare nu än vad det var innan. Och så har jag smink på mig också för en gångs skull. Så jag är ju nästan snygg i dagens video alltså. Men okej, låt oss sätta igång. Är du redo älskling? Ja, det tror jag. Ja, bra. Försöka mig på att skruva loss det här handtaget nu. För jag nämnde ju i förra videon att vi ska sätta upp akustikpaneler här. Så då behöver vi få bort det här handtaget. För det här är ju en dörr som vi aldrig använder. Så jag tänkte försöka få bort det här bara. Vad glor du på? Jag är duktig det här. Ja, jag är duktig. Ja. Kom du på det nu eller? Hej. Kan du ta den på andra sidan eller? Ja, jag var med som då. Thank you. Det är bra med lite assistans ibland. Så där, handtagen är borta. Det blir bra här. Redo för akustikpanel. Däremot så har ju inte de kommit än. Så vi kan tyvärr inte sätta upp dem. Men det kanske blir i nästa video, helt enkelt. Vi håller på att bädda sängen lite grann här nu och förbereder. Men jag tycker att vi sätter upp huvudgaveln ändå. För jag vet inte, det kanske tar några dagar innan de där kommer. Ja. Så det är väl skönt att ha det någorlunda snyggt ändå. Ja, det kan vi göra. Sen så fixar man med rätt inredning och gör ordning där ordentligt senare liksom. Bara någonting temporärt så slipper man bo i den här röran liksom. Men vi bäddar sängen och sen vi pratar lite på den här lampan också. Att vi ska byta den. Alltså det här är typ den fulaste lampan ever. Ja, den ska vara ner till källaren eller någonting tycker jag. Nej, men det ska den inte. Nej. För alltså den ger jättebra ljus. Och jag behöver ha ljus i det här rummet på vintern. Så tänker vi bara byta den där lampan som vi har här i sovrummet. Eller i det gamla sovrummet. Och typ montera upp den kanske. Vi kan inte bara köpa nytt hela tiden älskling. Nej men där nere ska det bytas oavsett. Ja men vad ska vi ha för en ny lampa då i så fall? I sovrummet. Då måste jag ha någon lampa. Eller vill du ha det mörkt? Nej.
tagit då och bäddar i ordning den här sängen så att vi har någonstans att sova. Och nu ser man också att det verkligen börjar likna ett sovrum här inne. Man får en liten sneak peek på den här gråa huvudgaveln mot den här gröna väggfärgen som vi har målat. Det börjar bli riktigt snyggt faktiskt. Men vi tar nu också och fixar i ordning den här lampan, eller fixar i ordning, vi plockar ner den här lampan, för som vi diskuterade med varandra som ni såg så har vi i alla fall bestämt oss för att vi inte ska ha just den här lampan i det här rummet. Sen vad det blir för lampa, jag vet inte riktigt. Vi kanske tar den gamla eller så kanske vi skaffar någon ny lampa som passar bättre här inne. Ingen aning, vi får se helt enkelt. Men det är vad vi gör. Vi tar också och spacklar igen de här hålen som blev från den här lampan med lite träfiler bara. Så där, all tape är borta. Nice! Jag måste gärna visa er hur rakt och fint det blev här när vi tejpade. Som ni ser, vilken liksom rak linje. Ingenting som har så här blött igenom eller vad man brukar säga. Riktigt nice. Och sängen är på plats nu också. Det här med akustikpaneler förresten. Det har ju inte kommit än som sagt. Men det jag inte har sagt, det är att vi har beställt en annan färg än vad jag visade er. Vi pratade ju på att ha svarta akustikpaneler. Jag tänkte att det blir väldigt fint med golvet för att vi har ju svart golv. Men jag tror att det här kommer bli lite för mörkt. Och ni vet, jag gillar ju inte mörka rum. Det är fint på bild. Men jag tycker att det blir lite jobbigt i verkligheten typ när rummen är för mörka. Så vi har beställt ett par akustikpaneler som är i ljus ek. Alltså det är en väldigt, väldigt ljus ekfärg som vi har beställt. Som kommer om typ 3 dagar eller någonting. Jag kan visa er hur den ser ut på bild i alla fall. Så då är vi tillbaka här vid datorn då. Så här ser de alltså ut. Ni ser att det är väldigt ljus träfärg liksom som vi har valt. Jag håller också på och titta lite på gardiner som ni ser här. Så vi har ju de här gråa gardinerna redan. Det är de som hänger där inne nu. Oj vad mörkt det är på bilden här. Men där ser ni att det hänger gråa gardiner. Så de har vi ju hemma. Men jag tycker liksom inte riktigt att det passar med grått. Även fast sängen är grå så tycker jag nästan att de här kanske är lite för grå. Jag vet inte. Vad tycker ni? Andra alternativ skulle kunna vara typ den här. Det här är en mörkläggningsgardin vilket Magnus tycker är väldigt bra för att det blir ju väldigt ljust på sommaren i det här rummet. Den är ganska fin färgmässigt med bakgrunden, alltså med väggfärgen, tycker jag. Men jag tycker också att den här är väldigt fin. Den ser ut att vara lite ljusare, men den är nästan liksom, den är nästan genomskinlig dock. Så på sommaren kanske den inte passar så bra i det här rummet om man vill sova i ett väldigt mörkt rum. Så jag vet liksom inte riktigt. Vad tycker ni? Om ni tycker den här, jag lägger in en bättre bild på den här. Så om ni tycker den här så skriv nummer 1. Om ni tycker den här mörkläggningsgardinen så skriv nummer 2 i kommentarerna. Snälla, hjälp mig. Eller om ni tycker att vi ska ha grått ändå så skriv nummer 3. Jag antar att jag hänger upp. Men herregud, kan jag prata idag? Jag antar att jag kommer hänga upp de här gråa gardinerna till att börja med kanske. För att ja, jag kan ju inte riktigt bestämma mig. Eller så hänger jag upp ett par vita gardiner så länge. Ja, vi får se lite grann. Det här är nog för övrigt första gången som jag inte har en jättetydlig bild av hur rummet kommer bli. Så det är lite spännande. Jag liksom så här, vi ändrar lite och tänker om längs vägen. Och det
brukar jag inte göra. Jag brukar vilja ha en fast plan och sen kör jag på den. Men nu var det verkligen så här, vi tar ljusa akustikpaneler istället. Det har liksom aldrig hänt tidigare att vi bara har ändrat dem sådär. Men det känns bra. Det känns mycket bättre att ha ljusa paneler. Jag hoppas att de är fina i verkligheten också.